Retten vi skal lave her, det er... Retten vi gør i dag, det er grønlandsk hellefisk og en salat på spetskål og blomkål. Så det første vi skal gøre nu, det er at gøre den her örtoljen. Så vi tar lite vanlig matolja i blenderen og lite färsk timjan. Och så ska vi ha lite vitlök. Och lite salt. Och lite peppar. Så blendar man det så det blir som en härligt en kryddolja. Så tar vi och lägger fisken på folien. Lite salt på. Och så ska vi ha lite utav den här kryddoljan på. Pensla över. Och sen så packar vi bara in fisken i folien. Och vi fortsätter med nästa. Lite salt och oljan på. Och det fina med att baka i folie är att all saften hålls inne i paketen och alla goda smaker. Så vi lägger paketen på grillen och på med locket. Så nu ska vi göra salladen med blomkål och den är blancherad på förhand. Så vi delar den i fyra delar. Eller en liten bukett i två. Så lägger vi upp dem lite försiktigt i en skål. Och så på med lite utav kryddoljan. Lite salt. Så vänder man dem lite försiktigt runt. Sen lägger vi dem på grillen med skärsidan neråt. Och medan de grillar så ska vi göra spetskålssalladen. Och när den är så fin som den är här så ska man varken kokas eller blancheras utan man äter den rå. Så tar vi lite citron på och vi börjar med skalet. Och sen saften. Så den marinerar ju kålen lite grann och tillsätter lite frisk härlig syra. Så tar vi lite olivolja. Sen tillsätter vi den grillade blomkålen. Så pyntar vi lite grann med härlig blå persilja. Så avsätter vi med lite salt och lite grann peppar. Så salladen är färdig och så packar vi upp fisken med de härliga örterna. Saftigt och gott. Så bakad grönländsk hellefisk med kryddor och örter. Sallad på spetskål och blomkål i citronmarinad. Smaklig spis.